Jag vet att jag är nära er stam. Okej, lyssna. I come in peace. Jag vill inte döda ihjäl er. Förstår ni? Jag går upp här. Har jag ingen snöre här? Ut där. Ah, upp. Då, god afton, god folk, god afton. Välkommen till en ny, alldeles sprudlande video på kanalen. Jag heter Tom och idag fortsätter vi med The Forest, säsong 2, Creative Mode. Där börjar det blixtra och regna. Ja, säg god dag då. Då vet vi det. Då är det på det humöret herr väder är på idag. Men det är okej. Okay. Det är faktiskt okej. Okay. Vad ska vi göra idag? Jo, jag har lite idéer. Jag har lite tankar. Jag har en fundering som jag har tänkt på en väldigt lång tid. Det är... Ja, dels så ska vi fortsätta med våran airwalk. Ska vi göra. Men, ja, vi byggde ju det här huset i förra avsnittet. Och, som ni vet, har jag en liten emergency exit här. Så jag snyggt kan bara springa ut från min bas. Men! Jag vill försöka bygga in den i huset på något vis. Så jag vill försöka göra en gång ner dit. Jag vet inte om det är möjligt. Förmodligen inte. Men det är värt ett försök. Det är verkligen värt ett försök. Så det vi borde egentligen börja med är att vi gör ett hål i marken. Ett hål i marken är det vi behöver göra. Kanske... Ska vi se här. Jag är lite osäker på hur... stort det ska vara. Men kanske där. Okej. Okay. Kanske inte det där var så bra idé. Vi får se. Vi får se. Kan man göra hål i den här? Oops. Nu hade jag sånt någonting annat tror jag. Nej. Jag tror att om jag gör hål på den här. Nej, ser ni, jag kommer ju liksom inte ut här. Okej, då har jag en annan idé. Nu är jag fast här nere. Jag får bygga en bro upp. Eller en reps får jag bygga upp så länge. Nej, det kan jag inte sätta upp där, nej. Okej, nu har jag nog ställt till det här direkt. Vi får bygga en trappa upp. Det kan faktiskt vara trevligt. Det skulle kunna vara trevligt att vi skulle kunna utnyttja. Fast inte tillräckligt lågt. Jag tänkte annars skulle man kunna ha undervåningen här. Som någonting, kanske ett förråd eller någonting. Men jag tror att det är lite för... Det är för lågt i tak. Det funkar inte. Så. Vi bygger en trapp upp hit. Bara provisoriskt här. Så jag kan ta mig upp. Det hade ju varit trevligt att kunna ta sig upp här. Där. Oj, vad händer nu? Nu ska vi se här. Varför kan jag inte sätta den? Där, nu. Perfekt. Tack så mycket. Tackar, tackar. Det såg fan rätt coolt ut där ändå. Då kanske är så här att vi måste riva en vägg. Det kan faktiskt vara så att vi måste riva väggen istället. Så vi testar. Vi testar att använda det här. Och boom. Fair enough. Fair enough. Okej. Okay. Vi får ju täppa igen det här hålet sen då på något vis. Skulle vi kunna ha en trappa som går ner dit? Det vill jag veta. Det vill Tomo veta. Ska vi se. Kanske i mitten som man kan sätta. Ja, mitten där. Oh. Det här skulle kunna bli någonting. Jag skulle vilja säga att vi vill ha en. Kan jag inte sätta fast den i? Varför kan jag inte sätta den där för? Why not? Varför inte? Undrar jag. Behöver jag ha någon sorts foundation där? Kan det vara det? Om jag kör ner den här. Vi ska se om vi kan lösa det här på något vis. Vi vill ju ha en väg som går ner hit. So far so... Varför ser jag igenom de här stenarna? Vad skumt. Så att vi sen kan ta oss vidare. Vad händer om vi börjar med att bygga... trappan här nere och går upp hit. Kan det funka? Kan det funka? Jag hoppas att det kan funka. Kom igen nu. Jag vill alltså kunna vänsterklicka. Det kan jag inte göra än. Där är alldeles för högt. Alldeles för lågt. Okej, hörni. Jag fick pyssla lite grann där för att försöka få till det. Jag vet inte riktigt om det här blev bra. Jag är inte 100 på att det blev jättebra.
Men nu kan jag alltså bygga en trapp ner här. Jag tycker att det är värt ett försök. Det är värt ett försök att bygga vår... Då har vi en trapp ner här. Kan vi gå ner här nu? Under. Det kan vi! Det kan vi faktiskt göra. Fast kommer inte tillbaka. Jo, det gör vi också. Perfekt! Det vi behöver göra nu, det är två saker. Det är, dels behöver vi riva den här trappan. Den ska vi säga hejdå till. Och sen ska vi försöka sätta igen hela... Vänta, vänta. Jag kan inte stå här nere när jag sönder den. Vad håller jag på med, Tommy? Det här funkar inte. Jag måste stå här uppe. Annars kommer jag bli fast där nere igen. Eller kan vi bara lägga ett golv över där? Det kanske är smidigast. Vi ska se. Custom floors. Okej. Vi provar så här då. Kan vi sätta... Nu är det väldigt här. Testing på hög nivå. Vad händer om jag bygger här nu? Okej, det blev en överlappning, ser ni? Men det är okej, okay, det är okej. Okay. Alltså det där, det duger. Som sagt, det är ett trähus. Det ska inte vara 100% perfekt alltid. Men då kan vi smyga ner här och gömma oss där. Men jag skulle vilja liksom bygga in den där på något vis. Jag vill ju att den inte ska synas så jäkla mycket. Så jag funderar på om vi kan sätta väggar här. Vi ska se om vi kan sätta... Om vi sätter en där. Så får den gå typ dit. Kanske. Så det ser ut som att den tillhör huset på något vis. Kan gå. Kanske inte. Jag tror att det här blir perfekt. Vi tar och bygger den. Vi gör det. Så. Och så borde vi sätta, måste vi sätta en våning till åtminstone. Det här är alltså. För er som inte förstår varför jag gör det här. Är det för att jag ska... Behöver upp en till efter det där. Jag ska kunna fly från marodörerna. Det där vart inget bra. Det där vart inget bra alls. Den där får jag riva faktiskt. Så försöka lösa det på något vis. Vi ska se. Springer in här. Dupidupidupidu. Vi behöver... Jag ska ju kunna springa här. Så den här får vi faktiskt ta riva då. Det får bli så. All tid jag la ner på att bygga den här. Alla... 2 sekunder när jag tog att bygga den. Är för jävels. Jävla tid det tog då. Så sönder den. Ja, jag. Ja, nej men jag, det här. Jag är taggad. Åh nej, inte ramla ner. Så. Jag är taggad på att försöka få till det här nu. Men vad fan, Tommy. Du måste kunna gå. Sådär. Hopp. Kan jag? Nu ska vi se. Jag skulle vilja bygga... där ska vi inte ha en. Det är typ så jag vill ju. Det är typ så där. Vad fan händer nu? Det är typ så där jag vill ha. Fast jag skulle nästan vilja ha en våning till upp. Vi ska se, jag ska hoppa över här igen. Hopp, den här tar vi bort. Den där bygger vi. Absolut, den bygger vi, inga problem. Frågan är nu om vi skulle kunna bygga. Okej. Så. Nu kommer den där vara lite högre än vad själva huset är. Men vi ska ju ändå bygga upp huset sen i framtiden. Så jag tror inte det gör så jävla mycket faktiskt. Ja, det där ser lite skumt ut nu. Men kanske gör jag så att jag bygger ut huset lite till. Så det ser ut som att det är inbyggt på något vänster. Men då har vi till en början ett bra... Vänta. Kan vi kanske sätta en under här? Kan vi sätta en under? Jag ska se. Jag vill... Nej, där kan jag sätta den. Där kan jag sätta den. Skulle vilja ha en precis under den här. Ja, fair enough. Vet ni vad? Då har vi en emergency exit här. Vi behöver även slå igen väggen lite till här. Det är lite för stort hål för min smak. Har vi custom walls? Vad har vi det under då? Vi har defensive wall. Basic wall, kan det vara det? Den kan det nog vara. Ah, det måste vara custom. Custom är det såklart. Jag hade ju den här. Där, boom. Och så tar vi och sätter en... Vänta, vad är trappen? Trappen är där, då tar vi första... Första där, så drar vi den lite mer. Där!
Boom! Kanske ska vi även ta och sätta en liten här också. Bara så att det blir rätt. Det behöver inte vara som så jättestort hål som sagt. Där! Fair enough. Fair enough. Det ska vara effektivt att dra härifrån och det tycker jag att det är just nu. Så det är så. Ska vi dra ner här. Boom. Hej då. King! Då har vi byggt vår lilla emergency route här. Svårare att ta sig in än ut. Sådär. Jättebra. Vi ska nu dra mot skogen där borta. Och jag tror jag faktiskt tar den här vägen nu. För jag vill bara kolla runt lite här. Och vi ska fortsätta bygga på vår lilla airwalk där borta. Det har jag sett fram emot. Jag vet inte riktigt. Jag har fått jättemycket bra kommentarer i kommentarsfältet. På vad ni tycker jag ska göra. Men jag har fått så mycket olika bra förslag så jag har svårt att välja någon. Men jag ska försöka. Jag tyckte jag såg en. Eller? Nej. Tyckte jag såg en kanabal där borta. Jag ska försöka att blanda lite förslag från er. Absolut. Det ska jag göra. Och jag älskar att ni skriver ner i kommentarsfältet. På tips och idéer. Och bara allmänt så här peppande ord till mig. Det är så jäkla nice. Ooh, just det. Här kraschade vi med flygplanet, ja. Det stämmer. Det är väldigt nära. I framtiden skulle man kunna bygga även att airwalken går rätt in i flygplanet. Det skulle fan vara jävligt nice. Riktigt nice. Okej, vad hade vi att jobba med sist? Jo, dit kom vi, till den där lilla bot. Jag ska kolla runt lite området här och se vad det finns mer för någonting. Ooh, här har vi en kannibalstam ju. Intressant. Vi rör oss lite närmare. Kolla bara om det ens är några folk där. Jag vet i vissa av de här byarna så finns det inte några kannibaler i. Så vi kollar här innan vi bygger så vi vet. Där var fåglarna så lätt. Nej, det verkar dött alltså. Ja. Det är ingen här. Ja, det kanske inte är så jättemycket av värde här egentligen. Att bygga till. Jag tänkte att jag skulle bygga hit, men. Nej. Vi drar tillbaks till vår lilla airwalk. Så ska vi se. Här ute fanns det stor plätt. Sen är det en öppen plätt här. Här skulle man kunna bygga någonting. Oh, här har vi ju rätt ner i ett. Ja, ner i en grotta. Den där grottan tror jag inte har varit inne i någon gång. Vi ska se. Vi springer tillbaks till vår airwalk. Och testar att bygga vidare. Jag tror att vi ska ta och bygga lite trähus nu. Och sammankoppla trähusen med. Där borta var den. Med hängbroar. Jag tror det är rätt väg att gå. Nackdelen med trähus, som jag förstått det, eller träkojer, det är att man inte kan bygga dem. Man kan inte bygga dem lika högt som till exempel den där rackaren. Men vi kollar. Vi ska se. Gazebo, just det. Träkojer. Where are you at? I want your. Där. Treehouse. Ska vi se. Hur högt upp kan vi sätta den? Inte jättehögt upp. Sen är det, där verkar kunna vara högsta nästan. Ja. Om man jämför det med gazebon där borta så är det en jävla skillnad. Men det kanske inte gör någonting. Eller ska man sätta ut massa gazebos bara istället? För då kan man få dem högre upp. Och vi gillar ju att ha vår. Vänta, treehouse. Det kanske man kan sätta högre upp. Nej. Okej. Då kollar vi igen. Kan det vara så enkelt i och för sig att man. Ska se. Jag hoppas man kan koppla gazebos till varandra.
I och för sig behöver vi inte gazebos alltid. Vi skulle ju kunna köra vanliga plattformar. Det är ju faktiskt sant. För man vill liksom inte ha... Ja men precis, kör plattformar istället just nu. Och sen så kan man komma till en ny gazebo. Så skiter vi i trähusen. För gazebon är ju som ett trähus. Basically. Vi vrider den lite. Så, då ska det få gå en hängbro dit över. Perfekt. Mm, underbart. Vi tar och går vidare. Så får den gå från den pelaren. Kan den få gå rakt fram till en pelare här. Kanske där sätter vi den. Vrider lite så den kommer rakt. Bygger vi den. Bygg. Så, tack. Sen härifrån skulle den... Jag skulle vilja göra någonting här. Jag skulle vilja bygga... Jag vet inte riktigt. Någonting coolt skulle jag vilja bygga här ute. Ni får jättegärna komma med förslag på vad det är jag ska... Vart? Var jag? Där. Vad jag ska bygga där. Jag är lite så här, någonting. Det kliar fingrarna. Jag vill göra någonting nice där. Så där. Vi sätter ihop de här. Vi länkar ihop dem med... stairs. Inte stairs, utan... Hängbro! Tree bridge. Perfekt. Då ska vi se. Då börjar vi... Vänta. Kan jag inte sätta den här? Varför kan jag inte sätta den där? Vad är det här nu? Kan jag bara länka fast den där? Ja, i och för sig. Man kanske kan dra den hit då. Ska se. Ja, det gick. Det gick. Det ser inte jättebra ut, men det gick i alla fall. Det här trädet är lite i vägen. Jag skulle behöva hugga ner det. Men jag är rädd att det kommer att ramla på någon av de här grejerna vi har byggt. Ja, jag försöker hugga ordentligt. Så det inte... Så att det förstör någonting. Det hade ju varit tragiskt. Hopp! Okej, på med lurarna. Okej, jag vet att jag är nära er stam. Okej, lyssna. I come in peace. Jag vill inte döda ihjäl er. Förstår ni? Jag går upp här. Har inte jag ett snöre här? Har jag ingen snöre här? Jo, där. Upp! Jag kom ju i fred. Jag ska inte döda er. Jag vill bara bygga här i lugn och ro. I och för sig, ni var ju här först, det var ni. Se, är de här nere? Ja, där nere är de. Jäklar alltså. De kommer hörni. De vill göra mig illa, det vet jag. Det ser jag på dem. Så länge ni inte rör mina grejer jag byggt så är jag jätteglad, okej. Ja, schysst. Bygger den här bron nu. Tuk. Ska vi se. Bygg klart den då. Kan jag inte bygga klart den? Måste jag ner för att bygga klart den? Nej nu. Perfekt. Du. Kan jag hugga ner trädet här uppifrån? Nej det kan jag inte. Jag kan springa igenom trädet. Men då så. Kanske inte behöver ta ner ens. Så. Det är det här hörni. Det är det här jag pratat om. Det är det här som gör det så jävla bra. Med hängbron genom skogarna. De är här nere och försöker döda mig. Men det går inte. Det går inte, de kommer inte åt mig. Jag vet inte vart de tog vägen, lite läskigt tycker jag, men fair enough. Så kan jag få sätta den där borta. Hoppas jag kan länka ihop den. Nej, jag tror inte det. Titta, utan att behöva hoppa ner. Ja, jag behöver hoppa ner. Okej, fair enough. Jolla! Det gjorde fan ont. Okej, vart är de nu? Bort! Jag vet att ni är här. Tänd lite grann. Jag vet att ni är här någonstans. Jag springer upp igen. Ni är fan obehagliga jävlar. Riktigt obehagliga. Springer runt och smygkollar på mig när jag jobbar här. Nej, det gillar vi inte. Det gillar vi inte. Jag vet inte vart ni är. Jag vet inte vart ni vill. Men låt mig vara bara, snälla. Sådär. Då kommer jag över hit också. Jag skulle faktiskt vilja rensa lite träd så att det blir cleanare att springa här uppe. Det är lite svårt att se. Så jag skulle behöva ta tiden att hugga ner träd också sen. Jag tror det ändå blir bäst så. Men hörni, klockan har gått. Tiden har gått och det har börjat närma sig slutet nu. Jag får tacka så jättemycket för er uppmärksamhet och att ni ville kolla på det här med mig. Jag tycker det är skitkul med The Forest och framförallt nu i Creative Mode och kunna skapa så.
Lämna jättegärna kommentarer i kommentarsfältet. Skriv vad ni vill. Skriv helst positiva saker. För vi är positiva på den här kanalen. Vi gillar positiva saker. Så får ni ha det så bra. Och vi ses som vanligt nästa gång. Ta hand om er och... Tjing tjong!